inte flyttat mycket. Riktigt så här sänderpassarna och sådär. Ja. Ja, vad är det? Man kan ju använda timmar och inte göra annat. Ska du bara få göra ute? Elva. Din gamla skrota. Ja, din gamla skrota. Satt jag inte vatten? Jo, jag tog upp den för att jag tyckte hon drack för mycket. Jaha. Hon dricker nu och gör allting i rena. Alltså ovant, ja, är det ovant. Men Maggie, hur är det med dig då? Vi har satt en tempo på dig då. Kanske du får gå och hoppa vidare lite. Kommer du inte vara med då? Oh, ja.